Sen ska vi titta i B-uppgiften. En figur innehåller 49 stycken stickor. Så vi skriver så här antal stickor är 49 stycken. Och jag ska tala om vilket nummer har den här figuren. Så det jag vet alltså är att S är lika med 49. Så det jag gör då är att jag ersätter S:et här med 49. Så jag får 49 är lika med 1 adderat med 2 multiplicerat med antalet stickor. 2 multiplicerat med antalet stickor. Sen då subtraherar jag. Jag tar minus 1 på båda sidor här. Och då får jag följande. Då får jag 48 kvar. 49 minus 1 är 48. Och här då får jag 2 stycken 1 kvar. Och sen då så ska vi snygga till det här. Om 48 är lika med 2n så kan jag dela med 2 på båda sidor. Så får jag att n är lika med 24. Så svar. Det finns 49 stycken stickor i figur nummer 24.